Och Ludvig är här, Matilde är här, och tack och pris för att Solveig är här. Och Ella är här, och Oline är här, och tack och pris för att Kasper är här. Marianne är här, och Emma är här, och så göj att Emmas pappa är här. Och i vår lilla gäng har vi... Räck alla viktiga avtaler. Reis med Europas mest punktliga flyselskap.